På gravstenen till Katrin Petersson är ett darrgräs ingraverat, ritat av hennes man Leif. Darrgräs ser ut som små hjärtan på ett strå. Katrins farmor Greta, född i Hallabo, har berättat att de varje sommar plockade darrgräs där, som de sedan torkade. Även Katrin och hennes mor Gullan brukade plocka och torka. När farmor Greta dog fick Katrin en av hennes vigselringar och lät då ingravera darrgräs i den.